Där går starten. Snabb ut nummer 1, Sven Olof. Längre ut i banan nummer 5, Vånga Rally. Fem Vånga Rally tar över ledningen från 1, Sven Olof. Har på sin utsida nummer 6, Yesterday Weather. I rygg på ledaren då nummer 1, Sven Olof. Som tredje häst på innerspår nummer 2, Colonel Trick. Men i ledningen in i första kurvan nummer 5 är Vånga Rally, Kasper K. Andersen. Och på utsidan nummer 6 är Yesterday Weather. I rygg på ledaren hittar vi nummer 1 är Sven Olof. Andra utvändigt för nummer 3, Dolphin Brian. Vi öppnar första 500 meterna på 1:11,8. Ordentlig öppning är i V4 avdelning 4 på väg framåt via tredje spåret nummer 12, Power to Elegance. Andra utvändigt då för nummer 6, Yesterday Weather. I rygg på ledaren 1, Sven Olof. Tredje invändigt 2, Colonel Trick. Fjärde invändigt 10, Björkås Nisse. Tredje utvändigt 3, Dolphin Brian. Fjärde utvändigt för nummer 4, Lil Egon. Som femte häst på innespåren nummer 9, Cashmere. Där bakom nummer 11, Gentle Giant och 7, Redén Standy. I ledningen har vi dock nummer 5, Vånga Rally. Rygg på ledaren 1, Sven Olof. Som första häst i andra spåret nummer 12, Power to Elegance. På gång framåt via tredje spåret nummer 4, Lil Egon. Andra utvändigt för nummer 6, Yesterday Weather. Tredje invändigt för 2, Colonel Trick. Vi öppnar första varvet på 1:14,2. 400 meter kvar till mål och Kasper K. Andersen bakom nummer 5, Vånga Rally. Har en längd till nummer 12, Power to Elegance. Rygg på ledaren har vi nummer 1, Sven Olof. Luckade bakom för nummer 2, Colonel Trick. In på upploppet kommer nummer 5, Vånga Rally. Har på sin utsida nummer 12, Power to Elegance. I rygg på ledaren försöker nummer 1, Sven Olof. Mitt i banan 2, Colonel Trick. 5 Vånga Rally eller nummer 12, Power to Elegance. Allt jämt en längd för nummer 5, Power to för nummer 5, Vånga Rally. 5 Vånga Rally, Kasper K. Andersen. Diskvalificerad nummer 6, Yesterday Weather. Då har vi resultatet från lopp 4. Jag segrade nummer 5, Vånga Rally och Kasper K. Andersen. Tvåa nummer 12, Power to Elegance, Flemming Jensen. Och trea var nummer 1, Sven Olof och Åke Svanstedt. Vinnartiden 1:13,6. Slutar V4 tillsammans med Kasper K. Andersen. Gratulerar! Vad hade du för tankar inför loppet? Ja, men jag har ju kört några avtal med honom och han är jättesnabb, så vi måste få öka det. När du väl kom till ledningen, kändes som du hade kontroll på det övriga då? Ja, det verkade faktiskt som om jag hade kontroll på det helt svårt. Och du trivs bra med många rally, och många segrar ihop i programmet. Nej, det har vi inte. Jag tror det här, det kommer säkert nummer 2. Jag tror att det kommer fler också. Grattis! Tackar! Kasper K. Andersen vinner med nummer 5, Vånga Rally.